Tjo, det här är Danny M och jag ska betygsätta lite rader från 0 till 46. Verkligheten kom ikapp mig, uppe hela natten när de andra hade lagt sig. De var värda mer än någon sömn, mannen fuck det. Mamma föll djup men jag simmade till kanten. Måste typ läsa den igen, jag har inte hört den här raderna fan. Hela natten när de andra var värda mer än... Alltså den var ju så här deep, jag vet inte, jag måste nästan höra den i kontext för att förstå hela innebörden av den. Jag skulle nästan behöva höra resten av versen, men jag gillade det här. Verkligheten kom ikapp mig uppe hela natten när de andra hade lagt sig, för jag kan, den är relatable till, för min del. Så att jag kan ge den en 30 där, stark ändå, men som sagt, jag skulle vilja höra hela kontextet liksom. Jag har hört att du kanske träffar någon ny. Svårt att veta när jag inte längre följer dig på IG. Borde inte ringa dig, men det är svårt att låta bli. Efter några glas champagne om jag vet hur jag blir. Jag tror jag måste crasha ditt bröllop till det här. Han verkar fett nice, men han är inte det här. Ja, det var fett. Det låter typ som en så här stor eller något sånt där. Jag har inte hört det där heller. Ja, det var fett. Det var också där så här runt 30-snåret. Jag skulle säga 28 eller någonting. Jag kan förstå, jag kan, det är också så här, man kan relatera, det är det som är det tunga, du vet, så här att typ på fyllan man kanske ringer det där numret, man kanske inte borde ringa och sådär. Så att det är väl det exakt, att man relaterar och man kan på något sätt göra en koppling till en egen situation man har varit med i, och det är fett viktigt tycker jag. Okej, okay, nu är det danska här. Ja, nu det blod ner i sandet och vid skolegården. Ja, alla mina ung ninjos har ett skottsår. Jag går en tur med barnevagnen genom skuddzonen. Counter strike, det sitter bättre där med pulsor. Den där var fet faktiskt. Den var fet. Är det typ så här mellanfingermusik eller något sånt där? Säkert. Den här var fet. Alltså den var nice. För jag gillar, alltså jag kan, den hamnar nog över 30 skulle jag säga. Den hamnar nog på en 32, 33 där. För att, nej, till och med mer. Skulle jag ge den en 35a. För att jag gillar att det är så mycket kontrast i de här barsen. Han snackar om blod i sanden på skolgården. Små barn med skottsår. Som gör att det blir så här extra rått. Att det finns de här kontrasterna. Liksom. Alltså barn ska inte någonsin ha med det här att göra. Liksom. Och det är det som gör det så kraftfullt. Liksom. Att, ja, kontrast helt enkelt. De tog guld och gröna skogar, lämnar höghusen kvar. Våra områden flödar av droger och frågor utan svar. De håller oss i utanförskap. Och världens tillgångar kan bara tillräknas ett tusental. Och resten som är kvar. Vi får kriga för smulorna. Bofors sponsrade kulorna som sköts för duvorna. Dayanko. Det här, han får en... Uff. Det här är, han är över 40, vet jag i alla fall. För det här är från motattack, om jag inte minns fel. Jag skulle nog säga så här att jag har svårt att, jag kan inte ge någon så här en 46 om det inte är någon så här bar som jag typ gråtit till. Men han hamnar på en 40 i alla fall. Och det, jag tycker att Dayanko är riktigt grym, och speciellt med den här låten. Tyvärr kan jag inte finska. Jag vet inte, du kanske hade räknat med att jag kunde. Jag kan inte finska, så att jag får ge den en nolla. Tyvärr, förlåt fyllan. Tänkte bara Daniel finna, han kommer kunna det här. Okej, tyvärr så kan inte jag översätta det. Önskar jag kunde ge det högre betyg. Det är säkert feta bars, men... Det här är Daniel M och det här var 0-46 där jag betygsatte lite rader. Skitfett rad, bror Dayanko, den där barsen jag dör för om. Det har varit fett kul. Tack så mycket för mig. Fan, ni får ta hit Näke eller någon, mannen. Ja, eller Aki, han är också halvfin. Han pratar bra finska faktiskt. Jag tror båda de pratar bra finska.